Den här videon presenteras i samarbete med HZ Hosting. Som många utav er säkert har koll på, i alla fall om ni kollat mina streams, är att jag har en Minecraft-server för mina Twitch-prenumeranter. Min Minecraft-server heter G-Kraft och den är till för att jag ska kunna ge tillbaka lite grann till mina prenumeranter så de inte bara får emotes, badges i chatten och sådana grejer och tillgång till speciella grejer på min Discord, utan lite extra, en Minecraft-server där alla vi i communityt kan spela tillsammans. Och jag vill ju såklart att den här Minecraft-servern ska vara så bra som det bara går! Därför har vi sett till att den här servern har strukturerade regler och liksom, vi försöker helt enkelt göra så bra och organiserat som möjligt för alla som är där och spelar. Men vi har haft ett litet problem. Servern har inte alltid orkat med. Ibland när vi har varit lite för mycket folk inne, eller för mycket folk, det räcker med att man är typ 10 pers inne på servern, då har den haft det lite tungt. Gyra laggar. Fan, det här är ju... undrar om man kommer dö här nere. När det laggar så här. Vi har försökt att hålla i några events på den här servern. Vi dödade Enddraken tillsammans, vi kör lite skattjakt. Och jag vill hålla fler events på servern, så många som det bara går. Men vi har fått lägga det åt sidan lite grann nu för att servern pallar helt enkelt inte med. Och där kommer HZ Hosting in. Mina vänner, vi har fått en sponsor! Servern har tidigare hostats av min kära moderator och ni vet säkert vem det är. Cheesebun! Som har hållit i servern, varit snäll och kunnat göra det här gratis. Men Cheesebuns serverdator har inte riktigt pallat med trycket när vi har varit för många inne på servern. Så därför så kommer vi nu, vi kommer flytta hosten från Cheese och flytta den till HZ Hosting. HZ Hosting UF är ett UF-företag som startade med målet att leverera grymma tjänster till folk i hela landet. Och de har även grym support som sitt huvudfokus med tjänster som webbhotell, VPS och spelserver. Om du till exempel vill starta en spelserver i Minecraft med dina kompisar så lägger man bara en beställning på deras hemsida. Och inom några minuter bara så har du tillgång till servern och du kan fixa med den i deras smidiga panel. Och den har jag suttit med och fixat under dagen. Nu när vi har flyttat över G-Kraft till HZ Hosting. Och jag kan lova, jag kan personligen intyga att den är snygg, smidig och lätt att lära sig. Så där har vi det alltså. Sponsor till G-Kraft. Stort tack till HZ Hosting. Ni som redan spelar på servern, ni vet att det här är en frälsare i nöden. Ni som inte har spelat på servern än och kanske har varit sugna eller funderat på det, passa på att hoppa in nu, för nu kommer servern vara bättre än någonsin. I och med att vi har en bättre server som vi spelar på, som pallar mer, kommer vi ha många fler events på streams och såna här grejer. Och det kommer bli bara allt kommer bli mysigt och bra helt enkelt. Ni får lita på mina ord. Hoppas jag får se er på G-Kraft inom en snar framtid. Om ni vill lära er mer om HZ Hosting eller kanske använda er av deras tjänster, så är det bara att gå in på hz-hosting.se. Eller så finns det länkar i beskrivningen till både den hemsidan och till deras Discord, där alla är väldigt, väldigt trevliga och pratar med ifall man har frågor och sådana grejer. Så se till att ta kontakt där eller gå in på deras hemsida. Vill ni gå med i G-Kraft? Ja, då är det så att man måste vara prenumerant på min Twitch-kanal. Så twitch.tv/gloten. Släng in en prenumeration när jag är live. Och så hittar ni all info i G-Kraft-discorden som också finns länk under i beskrivningen. Tusen tack för att ni kollade på den här lilla videon. Vi ses sen i nästa. Ta hand om er. Ha det bra.